Jag började dagen med ett läkarbesök, så det är det jag varit iväg på. Jag har på mig den här fina klänningen, men jag ska faktiskt ta av den nu för alltså det går inte att ha svarta kläder i vårt hushåll. Det är så mycket katthår överallt så den kommer bli helt jättehårig. Och Selma kommer och vill jag bli buren och ligga i mitt knä och sånt där, så jag måste byta. Men vi ska iväg ikväll och då tänkte jag att jag ska ha den här klänningen då också. Så jag får bara byta innan vi ska köra. Så ska jag bara få på mig lite kläder här. Verkligen världens fulaste outfit, men det får vi leva med. Alltså jag är så sjukt trött. Jag tror typ att jag ska ta en nap. Jag är helt slut från alltså när vi var iväg. Jag hade behövt typ 2 veckors semester och bara ligga och sova. Så det är lite extra trött också, för nu, just nu så tar jag ingen medicin. Det som liksom var bra med både metylfenidatet och Elvanse, som var det senaste jag tog, det var ju liksom att jag kände mig liksom inte lika trött. Jag fick så här en liten kick liksom. Den här kicken som jag egentligen behöver för att inte vara helt utmattad. Alltså så här, jag var fortfarande liksom trött, men eftersom jag fick den här lilla kicken så orkar jag fortfarande göra saker även fast jag var trött. Nu är jag bara trött och orkar inte göra någonting så som det var innan jag började med medicin. Jag har haft jättebra effekter av både metylfenidatet och Elvanse som jag testade nu senast. Men jag har ju haft oturen att jag har haft så sjukt mycket biverkningar. Och det är liksom biverkningar som inte går att, alltså det går liksom inte att så här se över dem. Det går inte att leva med dem liksom. Det är alldeles för jobbigt. Men metylfenidatet var det väldigt mycket att jag fick extrem ångest liksom. Så mycket att det liksom gjorde ont fysiskt. Och sen så blev jag ändå liksom ganska nedstämd av det. Efter ett tag. Och sen så kände jag också med metylfenidatet att effekten försvann ganska snabbt. Sen efter det så testade jag Elvanse som jag har tagit nu i en månad ungefär. Och under hela den månaden har jag haft extrem huvudvärk alla dagar förutom en dag. Jag har också varit väldigt, väldigt illamående varenda dag, hela dagen. Så jag har haft jättemycket huvudvärk och illamående på det. Och det har inte varit jättekul att ha det så varenda dag, dag ut och dag in. Att det aldrig tar stopp liksom. Men jag har stått ut den här månaden, men nu känner jag bara att jag orkar liksom inte mer. Så nu slutade jag med den. Men jag ska börja på en ny medicin. Jag hade faktiskt tur, för att egentligen så skulle jag flyttas över till en annan avdelning. Och då skulle jag få testa på med en annan medicin där. Men det hade varit så här minst 3 månaders väntetid på att få lov att testa en annan. Och jag, alltså det, så här, det hade jag misstänkt innan att det skulle bli så. Så jag liksom så här varit förberedd på att det var det de skulle säga. Och det suger skitmycket. Men det är liksom så här, jag kan inte göra någonting. Det är som det är. Allting tar skitlång tid. Det är bara till att stå ut liksom. Jag hade turen nu att de inte skrev över mig på den andra avdelningen. För att jag ska göra en kompletterande utredning till. Och då behövde jag vara kvar där. Och då kunde jag också få lov att börja den nya medicinen hos dem. Så att jag kan börja imorgon istället. Så det var faktiskt tur, så att jag slipper vänta ytterligare minst 3 månader för att liksom få testa ny medicin. Och jag tror det är Strattera jag ska testa. Och det är liksom inte en centralstimulerande medicin. Så det är inte så att man får effekt direkt, utan man ser typ effekt efter 12 veckor. Eller så här full effekt efter 12 veckor typ. Så det är liksom, det tar längre tid att typ kunna utvärdera också. Om det fungerar bra eller inte. Ja. Så om jag då hade fått veta de där ytterligare 3 månader, så hade det blivit jätte utdraget ju. Så jag är väldigt glad för att jag faktiskt fick vara kvar. Och
kan få börja på den. Alltså så tidigt. Så nu håller jag tummarna att det här ska bli bättre och att jag slipper liksom så många biverkningar och att det här fungerar bra för mig. Men nu ska jag bara vila lite och sen ska jag fortsätta med det jag behöver få gjort idag. Nu är det fan dags för en festmåltid här. Stekt toast med stekta champinjoner. Ett tag för flera år sedan så åt jag fan det här varje dag. Hur länge som helst. Det är egentligen godast med så här vanligt rostbröd. Men vi hade bara sånt här surdegsbröd hemma. Vi har typ ingen mat hemma. Kylskåpet är typ helt länsat. Där är typ läsk och en salladsost. Det är det enda. Så jag hade verkligen behövt handla. Men jag har skrivit inköpslista i alla fall. Men det var ganska mycket på Maxi som var till extra pris. Lite pasta, typ 3 för 30. Extra pris på lite andra saker som är bra att ha som jag vill passa på att köpa. Så jag behöver faktiskt ta bilen. För jag kommer ändå inte få plats med allting på cykeln. Och sen är jag så jävla trött också. Så jag hade verkligen inte orkat cykla och handla. Så jag kanske, alltså jag tror inte jag hinner handla idag. För vi ska iväg ikväll. Så jag tror det blir alldeles för sent när vi kommer hem. Vi gjorde till och med så att vi liksom, vi gymmar egentligen på onsdagar. Men vi tog gympasset igår för att vi ska iväg idag. Så jag tror inte jag kommer hinna ikväll och köra handla. Men i så fall får jag handla på torsdag. Men det här lyckades jag slänga ihop. Jag är så, alltså seg idag. Jag behöver verkligen om ursäkt. Jag tror jag ser helt bort ut också. Men ja, jag är jättetrött. Och ja, vi får se hur det blir nu också när jag börjar med den nya medicinen. Hur jag kommer med. Det är ju lite så. Man vet aldrig. Vet inte hur det kommer gå liksom. Det får man bara se. När det väl händer. En sak som jag måste göra. Idag. Innan jag glömmer bort det. Det är att slänga in en tvätt i maskinen. Jag lovade Sebbe igår att jag skulle tvätta kalsonger åt honom. För att han hade inga kvar som var rena. Det är lite svårt för honom att göra det när han är på jobbet. Så det ska jag vara jättesnäll att göra. Alltså jag var inne nu här på apoteket för jag skulle se om jag hade fått mitt recept. Alltså det här är det sjukaste. Den här medicinen. Den kostar 38 kronor. Alltså det är helt sinnessjukt billigt. Alltså jag gav typ 700 spänn eller någonting för Elvansen. Typ alla metylfenidaten har kostat liksom typ 200 kronor eller någonting. Jag tänker att jag ska beställa det till apoteket så jag kan hämta det. Jag tycker om att göra så kan man betala direkt också här på hemsidan. Läkemedlet är irriterande för ögonen. Okej. Jag ska inte lägga det i ögat. Alltså jag hade typ egentligen också behövt köpa schampo. För jag köpte ju apotekets egna schampo för jag skulle testa och se och göra en recension. Och så har jag sagt att jag skulle lägga ut min recension på Instagram, TikTok. Men det var jättelite shampoo kvar för att jag har använt den nu och har liksom en åsikt. Så hade jag ställt undan den för att jag ville ha lite produkt kvar för att jag skulle filma när jag använde det. Men Sebbe, som annars aldrig någonsin hittar någonting när jag ställer undan det, lyckades hitta den jävla shampooflaskan, använde den så att det inte var någonting kvar. Så då kan jag ju inte filma med den.
Snacka om att jag blir arg. För liksom jag hade ju liksom ställt undan den av en anledning. Och jag hade ställt in ett annat shampoo i duschen. Så han hade kunnat ta av det. Men istället skulle han leta upp det jag hade ställt undan. Ja. Ni hör själva. Det var... Ja. Jag vet inte. Jag blev arg i alla fall. Så jag hade behövt alltså köpa ett nytt sånt där shampoo. Så att jag kan filma med det. Och sen så ska jag självklart alltså använda det också. Alltså de har duschkrämen i så här större förpackning, 400 ml. Men jag hade önskat att de hade det i shampooet och balsamen också. Så man hade liksom kunnat köpa en stor av dem. Jag har haft sojabönor liggandes i vatten under natten. För då ska de ligga i blöt i minst 10 timmar. Så nu ska jag koka dem. Vi ska se vad det står. Koka upp och låt koka på svag. Oj. Jag glömde koka upp. De har inte helt kokat upp än. Koka upp och låt koka på svag värme under lock i cirka 90 minuter. Jag tycker det är jättegott. Alltså när man så här gör sojabönor och sen typ tar på lite olja, lite krydda in i ugnen och rostar dem så att de blir lite knapriga. Jag tycker det blir skitgott, så det är det jag tänkte att jag ska göra. Så jag har lagt hela förpackningen i blöt och ska koka upp för att det tar ju så många timmar. Och så tänker jag att jag gör många och så har jag att ta av en tid framåt. Nu råkade jag drömma mig bort lite och lite glömma bort tiden. Jag tänkte ju att jag skulle sminka mig lite till när vi ska iväg bara. Det är full kaos här på mitt sminkbord för jag har inte packat upp våra necessärer och sånt här som vi var borta. Jag ska försöka packa upp allting under tiden nu. Självklart så behöver jag bättra på mitt solskydd. Det var inte så himla fint väder i morse, men nu är solen verkligen framme. Det är liksom alltid viktigt med solskydd, men när solen är liksom stekande så är det ännu viktigare, känner jag. Och då gillar jag att använda ett solskydd som har bättre hållbarhet. Solskydd är ju egentligen de enda solskydden som finns typ, som håller upp till 8 timmar och som man inte behöver återapplicera lika ofta som andra. Annars är det typ så här varannan timme. Så därför älskar jag Evi. Jag kör den här Kids Sunscreen Mousse 50. Och den här funkar bra till ansiktet. Jag har använt den som är till ansiktet. Den som är brun och heter typ Face. Men alltså den här funkar precis lika bra. Bara att den här är billigare. Så jag hade helt klart kört på denna. Och det är den här jag kommer köpa om igen. Även Sebbe tycker om den här väldigt mycket. Han brukar använda den här i ansiktet och på kroppen när vi ska ut i solen och sånt. Och han är en person som alltså bränner sig jättelätt. Alltså han bränner sig bara han går ut i 5 minuter. Men när han använder den här solkrämen så bränner han faktiskt inte sig. Och den är absolut ett måste under sommaren. Min klänning är ju lite öppen sen som jag ska ha, så jag smörjer in lite här. Den är inte jätteurringad, men lite är den. Jag ska ta lite av Elfs Halo Glow. Jag tar den här lite mörkare. För att jag har lite brun utan sol. Jag använde en sån här typ spray igår. Så jag kör lite av den här mörka och så kör jag en liten ljusare bas. Allt som jag kan hitta online kommer jag länka i beskrivningen som jag använder nu. Men jag tänkte att jag typ skulle prata lite om vårt bröllop. Lite bröllopsplaner och sånt där. Så nu har vi ju faktiskt bokat bröllopet och har ju berättat och sånt här. Vi har bjudit in alla, datumet är satt, allting sånt är fixat liksom. Så det vi behöver fixa nu, som jag ska göra när jag ska handla, jag ska ta ett sånt här cateringblad på ICA Maxi. Så att vi kan bestämma vad vi ska beställa. För vi ska beställa smörgåstårta där. Vi tänkte vi skulle beställa vanlig tårta också. Men jag tror att jag ska baka själv. Så då behöver vi inte det.
det här kanske blev lite väl mörkt. Och det blev det. Fan. Tilda är jättesnäll och väljer ut vin till oss. Hon är ju vinexpert. Vi ska ta båten någon dag och köpa öl och cider. Vi ska även fixa så här hopfällbara plastbord genom Tilda, även plaststolar. Vi ska ju ha liksom så här bröllopsfesten här hemma i lägenheten. Så tanken är att vi ska ta bort soffan och det som är i vardagsrummet, sätta upp två långbord så här, och så är det där gästerna får sitta. Och sen ett bord, vårt köksbord, så har vi det ute i vardagsrummet också, och så har vi liksom maten och sånt där så att alla kan ta som en liten buffé. Jag behöver inte använda någon bronzer i alla fall. Nästa vecka tänkte jag att jag ska på lite så här second hand jakt. Vi behöver köpa lite fler champagneglas för vi har bara några stycken. Och jag vill gärna ha alltså så här lite finare glas, och jag vill inte ha plastglas. Utan det ska vara glasglas. Så jag tänkte jag ska köpa några stycken second hand och sen också då använda de som vi redan har, och så får det vara lite så här blandat. Jag ska även kolla lite på assietter och tallrikar, för vi har en jättefin servis som är Sebbes från början. Som är jättefin, så den ska vi använda oss av, men det räcker inte riktigt till alla, så jag tänkte så här köpa några till assietter och tallrikar som passar lite ihop med dem. Lite så här något fint mönster som går ihop med det blåa mönstret. Glas tror jag vi har tillräckligt, för jag tänker lite så här att vi ska blanda lite när vi dukar, så att det inte är exakt samma på varje plats. Så gör det ingenting att det är lite olika. Och det ser heller inte konstigt ut, för då ser man liksom det meningen att det skulle var blandat porslin. Så det tänkte jag ska kolla på, och samtidigt då när jag är ute på second hand ska jag även kolla på klänning så att jag kanske hittar någon jag gillar. Jag tror inte jag kommer lyckas hitta min klänning i någon second hand butik. Så när jag är ute, för alltså jag hittar aldrig kläder när jag är någonstans. Det är väldigt sällan, och om jag skulle hitta någonting som är fint så är det aldrig någonsin i en storlek som passar mig. Jag har kollat runt en massa på Selby. Men jag, alltså så här, jag känner mig väldigt osäker med vad jag ska köpa. Och så har jag så här favoritmarkerat vissa grejer. Men ja, ni vet, andra köper det och sånt här. Man får ju vara lite snabb när det kommer till second hand saker. Det är ju liksom inte kvar för alltid. Men en klänning behöver jag köpa för ja. Det behövs. Men skulle ni vilja se när jag är på second hand och sånt här, för jag kan vlogga det när jag ska dit. Om ni vill följa med mig och titta på porslin och glas. Jag tänker att jag kanske ska göra lite olika så här vloggar som är typ bröllopsvloggar, som bara handlar om bröllopet och som är liksom förberedelser inför vårt bröllop. Det kommer ju liksom inte vara så här jättestort. För som sagt, vi ska inte ha alltså något stort bröllop, så det är inte så att det är jättemycket att visa upp. Men det vi ska göra kan jag ju dela med mig av, och det kanske är någon av er där ute som också är sugna på att liksom ha ett litet intimt bröllop. Även budgetbröllop blir det. Vi vill komma undan så billigt som möjligt. Så jag tänkte att jag nog kanske kan göra en så här liten typ bröllopsserie. Om det är någonting som ni hade tyckt var kul att se på. Jag känner mig väldigt, väldigt stressad inför bröllopet. För när vi bokade nu för någon vecka sedan så tänkte jag, ja men det är typ om 3 månader. Men det är det inte. Det är typ en månad nu när jag filmar. Kanske till och med mindre. Det gör mig väldigt stressad, för vi har inte fixat den endaste sak. Jag har ingen klänning, så jag har ingen kostym. Vi måste hitta en kostym till honom också. Vilket är lättare sagt än gjort. Det är mycket lättare för mig att hitta en klänning än vad det är för han att hitta en kostym, om man säger så. Vi båda behöver köpa skor, för det har vi inte.
Eller, vi har skor, men inte som passar till det. Vi behöver fixa med möblerna och sånt där. Hur vi ska få hit det här. Ja, massa såna grejer. Vi måste beställa maten. Även fast vi inte ska ha något så stort bröllop så blir det ändå mycket som ska fixas liksom. Och jag har varit lite inne på att jag kanske vill ha ringen då. Men jag tror att jag tar det efteråt. För alltså det är fan inte... Det behöver inte vi ha den dagen. Det är inte så att det är jättebråskande. Utan det kan jag köpa efterhand. Sebbe har typ... Ville först inte ha någon ring. Sen var han inne på att men han kanske ville ha en ring. Nu är han inne på att han inte vill ha en ring. Så ja, vi har inte riktigt bestämt oss. Jag tänkte först att jag skulle tatuera in min ring. Men sen så vill jag typ inte tatuera mina fingrar mer. För att tatueringar på fingrarna alltså försvinner så snabbt och blir fula. Ganska snabbt, och då måste man göra om dem. Och jag pallar inte göra om en tatuering. Alltså så, ja. Det känns bara som för mycket underhåll. Jag kanske gör det senare i framtiden. Men alltså nej, just nu så känner jag inte alls för att göra det. Och som jag sa så är jag lite mer inne på att faktiskt ha en vanlig ring. Men jag har ju svårt med ringar för att jag har så dålig blodcirkulation i mina händer. Så mina händer svullnar upp väldigt ofta. Och då blir liksom mina fingrar dubbelt så stora. Så en ring jag liksom kan ha på mig just nu. Som liksom sitter ganska löst. Kan jag inte ha när mina fingrar svullnar. Så det är lite problematiskt. Alltså ring är ju sånt här, vad fan det kan vi fan fixa typ 15 år efter vi har gift oss. Det är ingen som bryr sig. Det spelar inte så stor roll. Även så här bröllopsfoton ska vi ju ta. För att jag vill ha bilder. Vi ska absolut inte ta bilderna den dagen vi gifter oss. Det var alldeles så stressigt. Utan det får bli någon dag efteråt. Ja, vi får se hur det blir med allting. Men liksom grejerna som behövs fixas till själva bröllopet och festen, det behövs ju liksom fixas nu. Det kan vi inte skjuta upp på. Jag behöver också så här börja, alltså öva på sminkningen som jag vill göra. För jag har inte bestämt mig för vad jag vill ha för sminkning. Jag måste ju fixa mitt hår. Jag ska ju slinga håret, göra det lite ljusare inför bröllopet. Så det behöver jag göra typ om 2 veckor. Vi ska inte direkt ha några så här dekorationer och sånt. Alltså jag tycker sånt är onödigt. Jag vill liksom inte... Alltså jag tycker det är så onödigt att skaffa massa saker till, alltså så här typ engångssaker eller saker som vi aldrig någonsin kommer använda igen. Bara för att vi ska ha en fest liksom. Men som sagt, ni får jättegärna skriva om ni skulle vilja se lite så här bröllopsvloggar eller liknande. Liksom heads up, det kommer inte vara någonting speciellt. Som jag har sagt 1000 gånger, det här är ingen... Inget stort och flådigt bröllop om man säger så. Alltså jag får upp så mycket bröllopscontent på TikTok med folk som ska gifta sig. Och alltså jag får ångest över deras ekonomiska beslut när det kommer till deras bröllop. Och det är inte ens mina pengar. Alltså så här, var och en till sitt, man väljer själv vad man vill lägga sina pengar på. Och... Man prioriterar olika här i livet och man tycker olika saker är viktiga. Men alltså jag skulle aldrig någonsin lägga så mycket pengar på en jävla fest. Och framförallt inte ett bröllop. Då känner jag att jag kan ha så mycket roligare med de pengarna faktiskt. Så med det sagt så fattar ni nog också att liksom vår budget är väldigt... låg. Vi försöker spendera så lite pengar som möjligt. Nu kommer Sebbe hem. Hej hej! Hej! Sebbe kom hem lite tidigare för att han skulle typ titta på ett möte hemifrån. Så jag kan inte prata så jättemycket mer för att då stör jag honom. Men jag ska bara fixa färdigt mig och sen så ska vi bege oss. Jag får se hur mycket klockan blir, om jag kanske snabbt åker ner till apoteket och hämtar ut mitt recept innan vi kör. Jag har hämtat mitt lilla paket. Sen hade de så här prover på grejer vid kassan. Så jag tog en sån här nattkräm.
oparfumerad. Jag vill ju använda mer oparfumerade produkter, så jag tänkte, varför inte testa? Det stod på förpackningen med alltså med sojabönorna att man skulle, alltså vår fläkt, att man skulle låta dem svalna i kastrullen i vattnet innan man hällde av vattnet för att de inte skulle gå sönder. Så får de ligga där under tiden som vi är borta, och jag tror nog inte jag kommer hinna alltså tillaga dem i ugnen idag, så jag får bara lägga över dem i en bok sen och sätta in i kylskåpet och göra det imorgon. Behöver ta en liten värktablett. Alltså jag vill så gärna bära sen bara, men nu har jag tagit på mig klänningen igen så jag kan inte. Eller jag kan, men jag kommer få hår överallt. Ja, du är så söt! Du är så söt! Hon bara sitter och tittar upp på mig så här, och då vill man bara ta tag i henne. Vi tror att vi ska ta en glass. Det hände en olycka, men som tur så var det den äckliga cola-lakris som det var den jag ville ha. Den jag valde. Synd. Detta var jordgubbstårta. Det låter ändå gott. Mm. Oj. Ja. Oj. Nej, det var inte god. Nej. Nej. Jag vet inte. Det var synd på den här spritten, vad söt. Ja, nu gör jag så. Ska jag smaka cola lakrits? Ja, men det var god. Mm. Sen längst ner har vi kladdkaka, men den har vi smakat. Man inte på någon haka, alltså. Nej, det fanns Sias. Ja. Som jag har ätit av. Du, men ta... Du får liksom trycka den mot. Så men det var inte... väldigt svårt när du... Ja, men det var ju för att jag fick fokusera på vad du höll på med. Jag har ont att äta på min hand. Mm, ja. Tur jag har tvättat handen. Jag ska passa på och kamma Siri. För hon har massa knutor som jag vill försöka få bort. Hon har fått så här jättemånga på jättekort tid. Du har knutor. Oh, vad skönt. Jo. Gud vad skönt. Gud vad skönt. Oj. Oj, vad duktig. Du, vänta. Andra sidan. Vi måste kamma båda sidorna av katten. Båda sidorna av katten. Jävlar vad mycket hår. Kolla här, så himla mycket hår. Jag brukar lägga håret här. Sådär, till fåglarna. De använder det när de bygger bo. Jag fick bort några av Siris knutor. Hon har en sån här jättestor knutar framme på bröstet. Men det är så här lite längre ner på hennes mage. Och man får inte lov att röra hennes mage, så det är jättesvårt att kamma henne där. På Selma kan man typ så här klippa bort knutor. Men det kan man inte göra på Siri. Det går inte. Så jag får så här ta lite varje dag. Hon gillar liksom inte när man håller fast henne och sånt. Så hon är lite svår att kamma. På vissa ställen. Alltså det måste ha varit väldigt hög luftfuktighet idag. För alltså mitt hår. Det var rakt när jag gick och la mig. Och liksom så här, inte frissigt överhuvudtaget. Och ni ser. Håret har liksom så här puffat upp sig jättemycket. Alltså jag är så jävla mätt. Jag var mätt redan innan vi åt glassen. Där vi bara hade ätit pizzan. Som för övrigt var jättegod. Alltså jag vill också ha en sån pizzaugn. Eller pizzagrill. Men jag tror inte det blir så bra om vi använder den här. Men det var skitgott. Och sen bara, jag hade velat ta glass. Och jag bara,
Man tackar ju inte när till en glass. Men glassen var faktiskt ingen höjdare. Alltså jag tycker inte att Ängelholms glass är så gott. Jag vet inte, alltså det är typ så här. Det smakar för lite. Det är inte tillräckligt intensivt. Det är liksom så här lite blaskigt typ. Sen på vägen hem så var det Volbeat på rockklassiker. Så vi hörde på bra musik. Vi ska försöka gå och lägga oss lite tidigare idag för vi båda två är jättetrötta. Sebbe är också jättetrött. Vi gick och la oss sent och sov dåligt nu när vi har varit iväg. Och innan dess har vi gått och lagt oss sent typ varje dag för att vi har börjat spela Fortnite. Och då har vi suttit upp och spelat det. Så vi har liksom inte gått och lagt oss förrän vi typ 11. Och för övrigt, alltså jag har blivit besatt av Fortnite. Jag tycker det är skitkul. Det enda spelet så som jag har tyckt var kul har varit Valorant. Jag har tyckt det varit väldigt roligt. Men alltså Fortnite är fan roligare. Men det ska vara sån här, no, så här zero build. Inte bygga, för det suger röv. Alltså vi fick så mycket olja i ögat och det svider så himla mycket. Jag tänkte att jag skulle testa nattkrämen som jag tog så här test på. Min ansikt, alltså typ all min hudvård är snart slut och jag har inget mer efter det. Så jag kommer behöva köpa nytt och jag vill verkligen inte det för jag har fan inte råd egentligen. Och det är liksom så här, min toner tar slut, mitt serum tar slut, min nattkräm tar slut eller sikkerbarmen tar slut. Alltså allting är verkligen såhär, allt tar slut. Så ja, jag har liksom ingenting kvar. Men jag tänker, jag kan ta lite av denna så varar i alla fall sikkerblott bara om längre. Men jag ska bara duscha så testar jag denna sen. Och så vet ni vad jag insåg häromdagen. Jag hade såhär spelat in min morgonhudvårdsrutin och min kvällshudvårdsrutin. Där jag liksom såhär pratade mer ingående om produkter och sånt jag använder för, alltså sen jag fick reda på att jag hade rosacea och vad som liksom har funkat bra för mig och sånt här. Och jag hade spelat in allting och jag trodde jag hade importerat det till datorn och skulle liksom bara så här få det redigerat och lägga upp. Men sen så inser jag ju att jag har ju gjort av med filerna på något sätt. Jag tror det är så att jag har trott att jag har importerat det och så har jag formaterat minneskortet och så har det försvunnit. Vilket var jävligt tråkigt. Så jag behöver ju alltså filma om det. Så det behöver jag göra en dag. Men ja, alltså ni vet, vi var iväg och har inte haft tid. Den här veckan har jag absolut inte tid. Jag ligger redan pack med allt. Jag försöker så här hela tiden ta igen allting jag har missat. Men det blir inte. Det blir bara sämre. Och jag har ju också haft, alltså världens otur med alla biverkningar som jag har haft. Det har varit många dagar och jag liksom bara, alltså jag har inte klarat av att göra någonting för att jag typ har haft jättemycket huvudvärk och ja, alltså det har bara varit liksom jobbigt. Så här dagarna jag egentligen har tänkt att jag skulle ta igen saker så har jag liksom inte kunnat få någonting gjort. Så jag hamnar bara så här längre och längre bak i min egen planering och det går inte så bra. Jag försöker att inte tänka på det. Egentligen så är det ju bara så här att det är bara jag som vet det. Det är ingen annan som vet att det jag själv har planerat för mig själv inte har blivit gjort. Det är ingen annan som märker av det mer än jag själv. Så egentligen spelar det inte så stor roll. Men det, ja. Så jag försöker att inte tänka på det så mycket. För ja, det spelar inte så stor roll egentligen. Men jag gillar ju inte att inte följa min planering. Jag behöver ta och spela in det nästa vecka. Så att jag kan dela med mig av det. För att jag fick ännu ganska många frågor. Om jag kunde liksom dela med mig. Fler som har samma hudproblem som jag har. Som ville liksom veta. Och min hud har faktiskt blivit bättre. Jag tror ju inte så här att jag har hittat den absolut ultimata rutinen. Men jag tror jag är på god väg. Och jag tror att om jag fortsätter använda det jag använder så kommer det bli bättre med tiden. Det tar ju lite tid innan man liksom ser skillnad och så. Man kan ju liksom inte förvänta sig skillnad över en natt. Men jag försöker liksom att så här
använda samma saker, för det är heller inte bra att att byta produkter, använda massa olika produkter, testa nya produkter när man har rosacea, för det är, man har väldigt känslig hy, och då är det inte bra att hålla på och testa nytt och ändra hela tiden. Och efter att jag har sagt det så ska vi testa en ny ansiktskräm. Men detta var Apoliva Sensitive Nattkräm. Vårdar, lugnar och stärker. Oparfumerad, det var där jag bara, oh, det där var intressant. Den var astma och allergi någonting. Min absoluta favorit att använda på kvällen är ju La Roche-Posays Cicaplast Balmer. Den är ju bäst, alltså inget slår den. Men nu testar vi den här. Den hade ingen stark doft. Och jag vet att den är parfymfri, men råvarorna kan ju dofta väldigt mycket. Den svider lite här. Jag är ju så känslig. Den kändes ändå skön på huden, men jag, alltså jag föredrar en liten, alltså så här tjockare kräm som kanske inte riktigt går in i huden lika mycket. Alltså mer ligger på huden hela natten. Ett till lager. Alltså jag vet inte, jag tycker inte det känns bra om det inte är lite tjockare så här över kvällen. För att min hud är väldigt torr, så den liksom så här dricker upp det direkt om den inte är så tjock. Jag känner ju det att det här är inte en kräm för mig, för att jag behöver använda så stor mängd. Och det är inte så ekonomiskt bra. Nej, alltså det här är ingen produkt jag kommer att köpa. Och med det sagt så tänker jag att jag säger hej då till er. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.